välkomna till vårt webbinarie här kring automatisering med lite specialfokus på regioner. Då. Anders Ore heter jag och jag är ansvarig för vår verksamhet mot regioner på Society. Och idag så kommer Jan och Eleonor och prata lite kring automatisering som ju är ett hett ämne på regionområdet också. Och jag hoppas att vi får en bra stund tillsammans och jag tror att ni kan ställa frågor under presentationen och sen så finns det också en liten tid för frågestund efteråt och så vidare. Så jag tänker att jag inte ska hålla på och babbla en massa mer utan jag låter Jan och Eleonor helt enkelt starta. Ja, tack Anders. Tack. Först en ordningsfråga. Vi tar frågorna efter presentationen. Det blir lättare. Vi försöker rinna igenom den och så tar vi dem sen. Här är dagens agenda på det vi har tänkt gå igenom. Där vi hoppas att vi ska ge en grundläggande bild runt vad RPA och automation är för någonting. Vilka är vi då? Mitt namn är Jan Järveden. Jag är ansvarig för vårt nationella RPA-center här på Society. Jag har jobbat inom IT-branschen i snart 26 år. I allt ifrån början där jag var som utvecklare till innovationsstrateg, IT-chef och konsultchef. Och jobbat inom verksamhetsområden som HR, payroll, accounting, marknadsförsäljning och support. Och de branscher jag mest jobbar i är telekom och retail. Och jag heter Eleonor och jag arbetar då som RPA-lead på vårt nationella RPA-center som utgår från Stockholm. Jag påbörjade min RPA-resa för några år sedan som utvecklare och har sedan dess varit involverad i samtliga moment egentligen i olika RPA-projekt. Arbetar nu främst med ledning och implementering av RPA-projekt i organisationer. Bara så ni får en bild av var vi befinner oss. Så vi är organiserade så att vi har ett nationellt RPA-center som har sin bas här i Stockholm. Där vi tillhandahåller då struktur, QA, best practice och upplärning och samordning. Vi finns då i stora delar av landet och ett antal utpekade RPA-resurscenter där Örebro är vårt största. Yes, men då drar vi igång helt enkelt. Och som Anders sa så är det ju idag kanske tydligare än någonsin att vi behöver kunna fokusera på rätt saker såsom ökad närvaro, ökad kontroll och även insyn i våra processer. Och det är just här då som vi tar in den digitala medarbetaren. En slags digital kollega som kan hjälpa oss att skapa dessa förutsättningar. Så vad kan då en sån här digital kollega göra? Jo, men den kan bistå oss i våra processer. Den kan samla upp och dela information, fatta beslut, utföra kontroller och datavalidering. Och allt det här hamnar ju då i händerna på verksamheten och innebär en ökad kontroll som i sin tur kan generera utökat värde i processerna, även i arbetssituationen genom att låta medarbetarna kunna fokusera på det som kräver mänskligt tänkande helt enkelt. Och teknologin bakom det här då, bakom de här digitala medarbetarna, det är det som vi benämner som RPA, eller Robotic Process Automation som det står för. Så jag tänkte att vi dyker in lite i vad RPA egentligen är. Och det är då ett sätt, eller egentligen ett verktyg för att automatisera standardiserade och repetitiva arbetsuppgifter. Där syftet då är att frigöra tid för de anställda som då kan fokusera på mer värdeskapande och stimulerande arbetsuppgifter. Några av fördelarna med RPA det är ju att en RPA-robot kan arbeta årets alla dagar. Den behöver inte gå på semester eller vabba eller för den delen ta en kafferast. Utan det är ju helt upp till verksamheten hur ofta och hur mycket en RPA-robot ska arbeta. Det eliminerar mänskliga fel. En RPA-robot validerar datan som den arbetar med och fungerar som en slags inbyggd säkerhetskontroll i processerna. Och garanterar på så sätt att felaktig data aldrig hanteras så man får en 100% exakthet i processflödet. Det finns även en stor flexibilitet kopplat till RPA i tider med extra hög arbetsbelastning som vi kanske ser runt om nu på många ställen. Så är det väldigt enkelt att skala upp
RPA tillsätta flera robotar som ska arbeta med en och samma process eller utöka roboten som arbetar med processen så att den får arbeta under en längre period då, helt enkelt. Och på samma sätt kan man då när det är mindre att göra skala ner, så att det finns en väldigt stor flexibilitet kopplat till RPA. RPA är också GDPR-kompatibelt i den mån att den kan hantera känslig data. Så har man en process som innefattar till exempel personkänslig data då, så kan man hantera det genom att kryptera datan och se till så att den inte sparas eller på något sätt hamnar utanför processen. Så RPA är absolut kompatibelt med den typen av känslig data. Och sen så då den här ökade effektiviteten som vi ju kan få genom att medarbetarna får tid att fokusera på de här värdeskapande arbetsuppgifterna som kräver mänskligt tänkande. Jag tänkte också prata lite kort om RDA som står för Robotic Desktop Automation. Och det är egentligen exakt samma sak som RPA, men skillnaden är då att en RDA-robot har medarbetarna direkt på sina personliga skrivbord på datorerna. Så det blir mer som att medarbetaren och roboten arbetar tillsammans. Så det innefattar ofta att medarbetaren då förser roboten med information i realtid. Så exakt samma princip, bara att här har man roboten på datorn och startar upp den manuellt. Och när vi pratar RPA i stor skala, då är det robotar som sköter sig själva utan mänsklig interaktion. Jag tänkte ge ett litet exempel på hur det här kan se ut då när man har den på sin dator. Som ni ser så är det här ett danskt system, eller en dansk ögonklinik till och med. Där man då har en sån assisterande robot på sin dator. Nu ska vi se om den kan pausa här. Yes. Så det som händer är att man startar upp den här robotmenyn, så ser vi alla olika processer man då kan välja att utföra. Och när man då har valt, det här fallet är en ögonoperation som ska utföras, då förser man roboten med den här inputdatan då, som skiljer sig åt olika casen. Startar igång roboten och sen genererar den här kliniska noten då, som är förberedande inför operation. Som tidigare tagit väldigt lång tid att göra manuellt, men här jobbar man alltså tillsammans med roboten som kan göra det mycket snabbare. Så vad kan egentligen en RPA-robot göra då? Den kan göra egentligen allting som vi kan göra på en dator med tangentbord och muspekare. Det vill säga den kan interagera med alla slags olika appar och system, klippa och klistra, skriva i fält, skicka rapporter, hantera e-post. Och också mycket datahantering såsom manipulering av Excel-filer, strukturera data och göra beräkningar. Så egentligen precis allting som vi människor kan göra. Men självklart så krävs ju då vissa förutsättningar för att man ska kunna automatisera en process och bygga en robust process framför allt. Så man brukar säga att processer lämpar sig generellt sett att automatisera om det finns strukturerad, standardiserad och såklart digital inputdata. Arbetssättet ska vara repetitivt och standardiserat och det måste finnas tydliga och logiska regler. Och det här är ju för att en RPA-robot kan inte tänka själv, utan den gör bara exakt det vi säger åt den att göra. Så därför måste det finnas väldigt tydliga tillvägagångssätt så att den kan fatta rätt beslut och göra det vi vill att den ska göra. Sen med fördel då så hanterar RPA-robotar höga volymer och höga frekvenser också. Faktorer som kan försvåra automatisering, inte nödvändigtvis förhindra det, men gör att vi får mindre robusta processer. Det är till exempel om vi har system som ska automatiseras där det ofta förekommer applikationsuppdateringar. Och då menar jag inte den här typen av enklare uppdateringar, utan det här är uppdateringar där systemen ändrar utseende eller funktion. För då behöver man säga åt roboten det nya arbetssättet den ska jobba på. Och det i sig är ju ingen omständig uppdatering. Men sker det här ofta så får vi en process som vi måste hålla väldigt mycket koll på i produktion. Och det vill man i regel undvika. På samma sätt om det är hög variation i data så kommer roboten inte veta vad den ska göra med den här nya informationen. Om en process görs på olika sätt så är det ju egentligen i våra organisationer idag. Är vi fler personer som gör samma process så kommer de skilja sig lite åt beroende på vem som gör det. Och det i sig är ju inget problem, men när vi ska automatisera så måste vi ju då ha ett rätt sätt för roboten att arbeta på. Det här är ett exempel på vanligt förekommande processer som man brukar säga att alla företag bör kika på att automatisera just på grund av dess manuella och repetitiva natur.
Med det sagt så är det viktigt att poängtera att RPA inte på något sätt är isolerat till vissa typer av avdelningar eller organisationer eller industrier för den delen, utan manuella processer har vi ju i alla våra företag. Men det här är då ett exempel på processer som man kan börja titta på. Men jag tänkte ska jag gå in lite mer på detalj på några av de här. Så den här processen är automatiserad då på en ekonomiavdelning där man hittade en process för skapande av fakturor. När den här gjordes manuellt så tog man då emot fakturaförfrågan via e-post. Man validerade datan och la in den i ERP-systemet och skickade sedan iväg då ett mejl till avsändaren. Det här tog 20 minuter att göra manuellt per faktura. Som ni ser så hade man ju nästan 9000 fakturaförfrågningar per år. Så att det blev väldigt mycket tid man la på det här. Det var väldigt många klick och steg. Och den genererade en väldigt låg moral bland de anställda då, som i sin tur ledde till den här mänskliga faktorn med slarvfel. Så då valde man att automatisera hela flödet. Och från 20 minuter då så tog det bara 6 minuter för roboten att hantera ett case. Så förutom då att man kunde göra ganska stora tidsbesparingar då, motsvarande 10 fulltidsanställda per år som då kunde fokusera på de här mer värdeskapande uppgifterna, så uppnådde man också den här 100-procentiga exaktheten i processen. Ett annat exempel, det är en region här i Sverige som processen innebär bokning av digitala vårdmöten då. Där medarbetaren först behöver göra en bokning i ett system och sen göra exakt samma bokning i ett annat system. Och det här tar ju väldigt mycket tid och särskilt med bakgrunden av att antalet digitala vårdmöten ju ökar markant just nu. Så det blev väldigt mycket tid man fick lägga på den här dubbelbokningen. Så här har man använt sig av en RDA-robot, alltså en robot som finns på skrivbordet. Och automatiserade då flödet från att man har gjort den första manuella bokningen. Så tog roboten över och gjorde bokningen i det andra systemet. Och på så sätt kunde man ju spara otroligt mycket tid. Innan jag lämnar över till Janne så tänkte jag bara lite kort nämna några framgångsfaktorer som vi ser hos företag som har påbörjat sin RPA-satsning. Så först och främst så processförbättring, för RPA är ju ett ypperligt tillfälle att gå igenom sina processer man gör, ifrågasätta varför man gör som man gör, kan vi göra på andra sätt? Och framförallt ställa sig själv frågan, om du hade all tid i världen med den här processen, vad hade du gjort då som du inte gör idag? För ofta är det ju väldigt många steg som vi skulle kunna göra som adderar extra värde till processen, men som vi helt enkelt inte har tid att göra för att det tar för lång tid. Nu ska vi se, Jenny, jag tror att det är din mic som prasslar väldigt mycket. Att den kanske ligger mot något. Så, nu lät det bättre. Så ni hör vad jag säger. Resurstillsättning. Det är otroligt viktigt i RPA-satsningar att man ser till att ha rätt personer från verksamheten med kompetensen kring hur processerna som ska automatiseras. Och då menar jag inte personerna som ska göra själva utvecklingen, utan det här är processexperterna. De som jobbar med processerna på en daglig basis, som har kunskapen i hur processen bör göras. Se till att onboarda robotarna. Man brukar säga att 80% av alla onboardingsuppgifter som görs för mänskliga medarbetare också ska göras för en robot. För den behöver ju någonstans att jobba, den behöver accesser till system och liknande. Den behöver arbetstider och så vidare. Så att genom att verkligen ta till sig robotarna som sina kollegor och den här digitala assistenten, medarbetaren som jag pratat om, så ser man att företag har lättare att ta till sig RPA, vilket de tjänar otroligt mycket på i längden. Och sen så det som vi kallar då för insights. Förutom processförbättring så genererar ju RPA otroligt mycket information och data om processerna som de genomför. Och den här informationen kan man ju analysera och använda för att skala upp processerna eller närliggande processer. Så det finns ett otroligt stort värde i att få den här insikten då som kan förändras till ökat värde i organisationen på lång sikt. Över till dig, Janne. Så ja. Jag tänkte prata lite om hur den här resan kan se ut. Någonting som är väldigt viktigt när man tittar på RPA-resan, det är att man faktiskt visualiserar det som är ett processflöde. Så man förstår att man börjar med någonting som faktiskt kommer bli mycket, mycket större och någonting som kommer finnas länge. Jag tänkte gå igenom lite de här olika stegen.
Man kan säga att början på resan, där är ju planeringen, och det har vi hört här tidigare, eller nämnde vi på tillfället, är oerhört viktig. Det gäller att välja rätt verksamhetsområde man börjar med och vilken process man börjar med. I de här stegen kan man använda en teknologi och en uppsättning. Och det är oerhört viktigt att man kan visa på ett utfall där man mäter nyttan av den dokumenterade processen. Och processinförandet blir ju oerhört viktigt att kvalitetssäkra i det här skedet. Man börjar smått med andra ord, och man ser till att ta vara på allt som kommer fram i det här förberedande arbetet. För även om man pratar en process, så pratar man, som man väljer, så brukar man tangera och se andra processer. Så om man kollar en checklista då på, det är ju oerhört viktigt att man börjar på rätt avdelning, så att man får, där det finns ett engagemang och drivkraft i att den här automatiseringen och den här processen kommer ge sånt mycket värde. Det här med att man skapar börjar smått, det är just för att skapa en förståelse så att man får mognad i organisationen. Och det här gör man ju lättast genom att man börjar med att visualisera det lilla resultatet av automatiseringen. Och så här, det här som jag var inne på, även när man gör det här första så måste man tänka på att det ska bli större. Så att man standardiserar och man tänker att man ska kunna återanvända det man har tagit fram. Och när det kommer då till det jag nämnde om teknisk uppsättning. När man börjar smått i det här första skedet, då kan man börja med något som heter Attended Robot. Det har också omnämnts lite som RDA här tidigare. Men Attended Robot, vad man menar egentligen är att det är att man har kontroll när man sätter igång, när den digitala medarbetaren utför sin uppgift och därav också kan ta del av resultatet direkt. Det skapar ju då en trygghet och är ett bra sätt att kunna dokumentera och kvalitetssäkra att den digitala medarbetaren gör rätt. När man väl kommer vidare i det här då, så är det ju så att nu är det dags att skala upp, och det är när man når den här storskaligheten som man börjar få de stora värdena i ett företag. Det är oerhört viktigt att i den här uppskalningen att man satt principerna, strukturerna för hur ett automationsinförande ska se ut. Styrmodellerna måste vara på plats, rutinerna för förvaltning och kontroll av de processerna som produktionssätts måste också vara robusta och uppsatta. Man har en governance i det här läget som behöver till. Den här governance inom automation och RPA kallas för Center of Excellence. Här börjar man också titta på att hur man ska konfigurera vidare. Man tittar på tekniken då igen och hur man får till en bra licensoptimering. Och utanför det som är då RPA-automation, så behöver man ha en koppling till det interna bolagets change management på andra system som berörs, som ingår i de här processerna man har automatiserat. Ska se där. Så vid en uppskalning så behöver man ha en tydlig vision vart man är på väg. Så, man behöver ha med en tydlig backlog som man jobbar med, som man inför här iterativt. Det här med att stor skala pågår kontinuerligt, det vill säga RPA i stor skala pågår hela tiden. Och just det här etablera struktur, det vill säga ramverken måste finnas på plats och styrmodellen måste finnas på plats. Och när vi kommer då till det jag nämnde med licenser, men det här rör också till teknisk uppsättning. Ju mer automation man gör, ju mer processer kommer man ha som kan schemaläggas och köras per automatik utan en mänsklig interaktion som sätter igång det. Och i de här lägena så blir det större, fler och fler digitala medarbetare som ingår. Och då kan man ju titta på om man ska fortsätta att köra det utifrån ett kostnadsperspektiv internt, eller om man ska köra det molnet, eller hur man då vill göra. När man når den här storskaligheten då, det är då man når där man kan börja kamma hem. Man kan ju hem stora värden redan innan, men här kan man börja kamma hem oerhört mycket mer. Den intelligenta automationen handlar ju om att
en skillnad på en digital medarbetare och en vanlig medarbetare är ju att man kan följa den digitala medarbetaren utifrån de spår som skapas. Det gör att man får insights som jag pratade om här tidigare. Och har man mycket insights så kan man skapa en maskininlärning som gör att den här automationen kan fatta egna beslut. Och här skapas då möjligheter att införa andra automationsteknologier. Om man tittar på det här med insights och vad man kan få. Det är då man tittar då på tre processer. Och så tittar man på det datat som hanteras i de processerna. Och de spåren som blir från själva utförandet. Det sammantaget möjliggör att man kan skapa modeller för vad den digitala medarbetaren behöver kunna titta på för att kunna fatta egna beslut. Så att om vi sammanfattar den här resan i planeringen och i piloten. Tänk på att börja på rätt avdelning, börja smart, skapa förståelse och mognad. Tänk uppskalning, standardisering och återanvändbarhet. När vi väl skalar upp och går in i storskaligheten, jobba efter den tydliga visionen har satt, identifiera utvecklingsbackloggen, vilken är bäst lämpad i det här läget att fortsätta med i stor skala. Man ska ha klart för sig att det pågår kontinuerligt, etablera strukturen, ha ramverk och styrmodeller på plats. Och det är då vi når den här intelligenta automationen som möjliggör att man kan jobba med de fem sinnena som vi pratar om inom intelligent automation. Och det är se, lyssna, agera och minnas. Yes, så hur kommer man igång då helt enkelt med sin RPA-resa? Det tänkte vi ge ett exempel på genom att prata lite om ett kundcase som vi levererade här i början av året på ett energibolag här i Sverige. Det var lite drygt 100 anställda på det här företaget och man ville påbörja RPA-resan då på ekonomiavdelningen. Och grejen var här att man ville komma igång väldigt snabbt för att kunna visa potential för ledningen för att få investeringsmöjligheter då att fortsätta RPA-initiativet. Så ett ganska snabbt förlopp där man börjar med att identifiera avdelning och processexperterna. Det här drivet måste finnas då som Janne pratade om. Man planerar och genomför då en workshop med processidentifiering. Efter den så kartlägger man processerna och väljer ut en process till utveckling. Så det är ett väldigt fort processförlopp helt enkelt för att snabbt komma igång då. Några av utmaningarna som vi stod inför i det här projektet då, det var att hitta rätt process att demonstrera RPA för övriga organisationen. Och vad som är rätt process kan ju skilja sig lite på beroende på organisation och vilka kopior man vill mäta mot och i vilket skede man är. Sen hade vi också några faktorer som försvårade automatisering. Det var ganska mycket ostrukturerad inputdata. Det fanns lite olika tillvägagångssätt att göra processerna på. Och vissa delar fanns inte heller dokumenterade. Så hur vi arbetade då. Vi identifierade tillsammans då med energibolaget en process som heter kundfakturering. Där USParna då i det här fallet var att det fanns en stor potential för uppskalning. Snarare än direkt tidsbesparing i pilotfasen. Så att det var en väldigt användbar process på det sättet att den användes på flera olika håll i organisationen. Det var många som kände till den och den var alltså väldigt bra att demonstrera för hur RPA kan användas och skalas upp. Vi jobbade mycket med det här med att RPA inte ska ses som en silvertypslösning. Man ska inte tänka att man ska automatisera sig runt problem vi har i processen utan det är viktigt att gå till botten med grundproblemen som vi stöter på. Så därför jobbade vi mycket med processförbättring och effektivisering då. Bland annat den här ostrukturerade inputdatan eftersom det är en förutsättning för RPA att det måste vara strukturerat. Så resultatet då, det var att från att det tog 6 minuter för medarbetarna att göra den här manuellt per faktura då så tog det bara 30 sekunder med en robot. Så det gjorde att det frigjordes tid för 2 medarbetare som kunde fokusera på de här mer värdeskapande uppgifterna. Som jag nämnde så var det stora uppskalningsmöjligheter och man kunde direkt tillämpa den här processen på andra processer runt om i företaget. Och sen så de här uppdaterade processrutinerna som man fick för inmatning då i underlagen.
Och framförallt det som jag tyckte var bäst, det var de här ökade insikterna eller insightsen som vi pratat om. Så efter varje körning så genererade roboten en rapporteringsfunktion som den skickade ut till processexperterna med information om körningen, vilken typ av kund det var, belopp och all slags information då som gör den här möjligheten att företaget kan använda den för att skapa värde i kringliggande processer och i övrigt i verksamheten. Ja, Janne, vad ska vi komma ihåg innan vi avslutar? Ja, det som är oerhört viktigt att komma ihåg när man jobbar med automation, det är att man låter medarbetaren endast göra det som kräver mänskligt tänkande. Och det här som när vi har tangerat intelligent automation, det är ju något som förändras under livslängden för de processer man automatiseras. Ju längre en process har varit automatiserad, ju mer kommer den digitala medarbetaren kunna ta över från den vanliga medarbetaren. Så här har vi lite en bild som ska synliggöra det. Att våra robotar kan ta emot alla ärenden i en process, samla ihop allt underlag, låta den vanliga medarbetaren analysera och värdera. Och sen när det färdiga beslutet finns så är det även robotarna som meddelar beslutet. Ja, det var det vi hade. Så frågor tar vi gärna emot. Jag har inte fått in några, men var inte blyg. Jo. Maria har unmutat sig. Du får vänta lite grann, Anders. Ja, tack för presentationen. Jag har en fråga. Man tittar ju, när man tillser det här, så ser man att det sparar ju väldigt mycket tid för de som jobbar med de här flödena som har varit manuellt hanterat. Har ni sett någonting på, alltså man lägger ju över det på IT-sidan istället. Har ni sett att hanteringen där, vad ställer det för krav på IT-sidan med att ta upp de delarna? För det blir ju lite vidmakthållande hantering på den sidan. Man brukar säga att RPA är inte ett IT-projekt bara, utan man brukar säga att det stöttas av IT, men att det är organisationen som leder det då. Och man går ju mer och mer mot att också frånkoppla IT. Det som behövs är väl just de här liksom systemen, tillhandahållandet av information om uppdateringar, arkitektur i viss mån också. Men det är egentligen inte någonting som läggs på IT i den bemärkelsen. Man kan ju säga så här också, man lägger till det här som jag benämnde som Center of Excellence. Det är ju en virtuell organisation med ett antal olika roller där det då finns väldigt många verksamhetsroller. Och det här är ju en förutsättning för ett lyckat långsiktigt automationsarbete på ett företag. Ja. Tack. Svarade det på din fråga? Ja. Jo, det tycker jag att delvis att jag gjorde. Ja. Men delvis, vi kan absolut utveckla. Jag menar, det är naturligtvis svårt, för att jag menar, du har ju ett utvecklingsarbete och det här är ganska nytt. Ny lösning, så att man ser hur det här landar efteråt i organisationen och så, och vem som tar vilka frågor. Så att, ja, precis. Och det som Janne säger, så är det ju det här Center of Excellence då, att man brukar prata om en viss treenighet mellan då RPA-teamet, IT och organisationen. Och här finns det då väldigt tydliga roller, så att i en första fas om man har någon slags on-prem-variant, så är det ju då RPA-teamet som står för utvecklingen, underhållet av processerna när de är produktionssatta och så vidare. Businessen eller affärsenheterna, de bistår ju då med sin expertkunskap kring processerna, att ta fram de här casen som man vill automatisera. Och IT fungerar då som att till exempel ge accesser då. Roboten behöver ju till exempel en egen användare om man kör RPA unattended eller helt automatiserade flöden till exempel. Så att det är ju det här utbytet som Janne säger, att de här tydliga rollerna finns ju av en anledning helt enkelt, just för att det inte ska bli de här flaskhalterna, att vi ska behöva stå och vänta på IT eller liknande.
Sen kan man säga att just den här kickstarten som, eller när man kickstartade och det här som Elinor beskrev, det är i stort sett en automationsinkubator kan man säga. Det är just att börja smått och visa på ett värde och ett underlag för fortsatta beslut och fortsatt uppskalning av automationen på bolaget. Och man kan väl ta exemplet, Elinor, tog det 6 veckor att göra det från? Från start, ja, 5 veckor tror jag vi slutade på. Så exemplet som Elinor gick igenom, det var 5 veckor från start till slut. Mm. Så att det tidsmässigt inte är jättestort, det är därför man börjar smått. Precis, och därför man också, det vi pratade om, att man ska ha med de här eldsjälarna i början. För att skapa den förutsättningen i verksamheten att skala upp det sen och sprida det. Ja, tack. Ja. Har vi några fler frågor? Hade du en fråga, Anders? Ja, alltså det var väl mer i och med att fokus idag ligger lite mer på regioner då. Sen ser vi ju också att vi i det här fallet så pratar vi både om privat sida och regioner. Och har ni sett någon skillnad i tillvägagångssätt som är värd att nämna kring just hur man jobbar kanske på privata sida och på regionsidan? Regionsidan är ju ofta högt liksom. Alltså förvaltningshantverket är ju väldigt strukturerat och så vidare, och det kanske då borde innebära att det stöttar lite grann i processen. Så det man kan säga är väl att det finns ju flera system. Det finns ett starkare regelverk väl rent lagligt hur man får hantera information. Det är väl en större skillnad än mot kanske en privata sektorn. Men det är ju det som är intressant med automation. Jag vet inte om du nämnde det eller något, just det här med att man kan välja att känsligt data aldrig lämnar den miljö man processar i. Så det kan inte bli komprometterat eller hamna på hos tredje part. Jag skulle säga att det är en av delarna. Att det ligger mer fokus då på den typen av säkerhet ut hos regioner. Men ja. Nej, precis som Janne säger, att det går ju att hantera den väldigt, sådana processer väldigt väl. Men det är mer att det ligger fokus på att det är otroligt viktigt att det synliggörs för organisationen att RPA inte är en riskfaktor utan snarare tvärtom. Har vi några fler frågor? Jenny har gjort en mute. Ja, men precis. Jo, men jag funderar på nu hur ni ser på vilken kompetens som behövs för att kunna utveckla de här processerna. Det är en fundering som vi brottas lite med här. Om man ska kunna få de här tidsvinsterna måste man ju någonstans lära sig att hantera det här inom organisationen i alla fall till viss del. Tänker du då utifrån ett tekniskt perspektiv eller tänker du utifrån ett verksamhetsprocesstänkande perspektiv? Jag tänker rent för att liksom utveckla processerna i flödet helt enkelt. Men jag kanske inte gjorde mig förstådd där riktigt. Jo, nej. Absolut. Det beror lite på. Det finns ju lite olika liksom, tillvägagångssätt man kan göra. Man kan ju antingen välja att man vill bygga upp kompetensen internt. Eller så kan man ju outsourca det och låta en partner ta hand om processerna. Så att man bara bidrar med processkunskapen. Och så sköts all utveckling och kontroll efterlevnad av processerna. Eller så kan man ju då ha den här on-prem-varianten. Och det är ju egentligen
Man behöver, om jag säger så, man behöver inte ha någon djup liksom, kodningsbakgrund. Hur vi har jobbat är ofta att man då har en slags on-prem-tjänst. Så att man börjar med att hjälpa till att utveckla processer. Och parallellt med det då, så lär man upp resurser internt. Som så småningom då tar över initiativet helt. Så det finns lite olika tillvägagångssätt där. Det, man dock ska, det som är viktigt ändå att understryka när det kommer till just införandet av att jobba med automation är ju just att man är ödmjuk inför att det tar tid att lära sig att få den här visdomen i vad som är bra och vad som är dåligt. Det tar lite tid. Sen hur man väljer att göra enskilt, har jobbat väldigt olika. I vissa fall så vill man ta ett större ansvar när vi lämnar och då jobbar vi stenhårt med en utbildningsinsats. Då blir det en del av implementationen så att man kan ta över. I annat fall så väljer man att mer fokusera bara på processerna och använda oss då som partner eller den man väljer att jobba med för att sköta den tekniska delen. Ja, tack. Om vi inte har några fler frågor än så kanske vi kan ta avrunda. Vad säger du, Anders? Det kan vi absolut göra. Och tack för idag. Tack för frågor och en bra presentation tycker jag. Då har jag lärt mig också mer saker idag. Det känns skönt. Och så önskar vi alla er en trevlig eftermiddag som det snart är. Och kanske en trevlig lunch också. Ja. Tack så mycket alla som var med och lyssnade. Tack så mycket. Tack. Hej, hej. Hej då.